Vi ska ta och prata om börspsykologi, närmare bestämt kursfall. Vare sig man vill eller inte, någon av dina aktier de kommer någon gång falla och väldigt ofta kommer de falla dramatiskt. Och jag tänker att vi här och nu ska ta lite tid för att reflektera kring vad är det som egentligen händer när kursfall uppstår. För det är alltid jobbigt, så är det bara. Vi kan aldrig komma ifrån det. Det är pengar du har satsat, det är drömmar, hopp, förväntan om att det ska växa och så kommer ett kursfall och du ser dina pengar försvinna. Det berör och det kommer att beröra ordentligt när det då går ner. Och En sak vi kan konstatera, det är att ett kursfall på 50 procent eller vad det nu än må vara ganska stort fall, det kan du inte läsa dig till hur det känns. Det spelar ingen roll hur mycket jag än förklarar här hur ett kursfall känns. Har man inte upplevt det så kan du inte förstå det förrän du upplever det. Och min medskick här är väl någonstans att vara förberedd på att det kommer att ske. För om man nu investerar i aktier, man väljer att köpa enskilda bolag, ja då kommer man förr eller senare att springa på någonting som faller minst 50%. I värsta fall kanske till och med 60, 70, 80%. Och det kommer att göra jätteont. Bara se till då att du är beredd på det, att det är pengar du kan ha råd att förlora. Och att man kanske har ett långsiktigt sätt att se på det. För i vissa fall finns det ju faktiskt en återhämtning därefter. Men vi kommer till det lite senare. Men bara var införstådd med att du kan aldrig någonsin läsa dig till hur ont det gör. Utan det kommer att behöva upplevas. Många fick uppleva det under Covidkraschen, men den var ganska kortsiktig. Det kommer att komma fler krascher och det kommer att komma mer långvariga krascher som gör ännu mer ont. Bara var förberedd på det. Och sen, det som också är bra att veta. Ett kursfall tenderar att ske väldigt snabbt. Mycket, mycket snabbare än uppgången. Det finns en liten sån där att man säger att börsen den tar ofta hissen rakt ner och sen trapporna lite långsamt uppåt. Och det stämmer så otroligt väl. Det behöver inte vara en covid covidkrasch, utan det kan komma krascher från tid till annan i enskilda bolag där det faller jättesnabbt. Bara över någon vecka, över någon månad så kan stor del av börsvärdet vara borta. Det man då behöver fundera på givetvis är huruvida det är motiverat eller inte. Är det dåligt för företaget? Har det gått dåligt för företaget så att kursfallet är motiverat? Eller är det på annat sätt kanske bara tillfälligt sentiment? Men i vilket fall vänder det ofta ganska fort. Och kom ihåg att det gör dubbelt så ont att förlora pengar som det är skönt att tjäna dem. Hur man kom fram till det där, det vet jag faktiskt inte riktigt. Men det här är ju Daneman och Tversky, nobelpristagarna i ekonomi, thinking fast and slow. De kom ju fram till någonstans där, två, två och en halv gånger så ont gör det att förlora pengar som det är skönt att tjäna dem. Och jag kan rel relatera och resonera med det där jättemycket. För det gör faktiskt ont när man tjänar, eller förlorar pengar. Medan när, det, när man tjänar, det, gör, det är lite skönt givetvis, men man börjar få lite hybris. Man vill tjäna ännu mer. Men just när det går ner, då berör det och det berör ganska fort. Man märker här, om man nu har gjort sin analys, det går bra, då är man glad. Men sen så fort det börjar falla utför, så först får man panik, kanske tänker att oj shit, jag ska inte göra någonting. Och sen bara fortsätter det falla och snart, förr eller senare, drabbas man av den där paniken. Man tänker, jag måste reagera. Vad är det som händer? Det tycks inte finnas något botten på det här. Är det dags att sälja? Och väldigt ofta är det just då man säljer, precis när det sen vänder. Universum tenderar att konspirera mot oss lite av någon outgrundlig anledning. För det här är ett riktigt exempel. Det här föll ganska kraftigt men i det här, den här aktien då, som är en riktig aktietillväxtbolag tillväxtbolag har vi sedan sett en ganska kraftig återhämtning därefter. Så det man aldrig ska göra är att sälja bort sig. Kom ihåg att i princip alla aktier som har tiodubblats, de har någon gång fallit med 50%. Okay, jag kan inte garantera att alla aktier, men i princip de flesta. Och här har jag kollat på allt ifrån Balder till Hexagon till uh, de flesta andra bolag som har gått väldigt, väldigt bra under de senaste 10-20 åren. Du har alltid sett någon period där det har minst halverats. I vissa fall till och med 70%, 80% ner. Och det kommer att göra väldigt ont. Men den som sålde bort sig där har ju då missat hela den där fantastiska resan som sen har kommit därefter. Så var införstådd med att även de bästa av bolag har sett sina aktier falla väldigt kraftigt. Och det blir ju då lärdomen. Följ bolaget, inte aktien. Det är aktien vi håller på och kollar på. Det är aktien du kan få upp i realtid, som du kan i princip på de flesta hemsidor idag. Hålla dig uppdaterad, få notiser, plinga när någonting händer. Men det är ju aktien får vi komma ihåg. Och bakom aktien finns det ett bolag. Och där finns det anställda som varje dag går till jobbet med att försöka skapa lite bättre tjänster hela tiden. Och i många fall där det faktiskt går ganska bra, men ändå så kortsiktigt, Reagerar aktien annorlunda? Försök se förbi det där. Följ bolaget. Vad händer där? Och hur ser framtidsutsikten ut? För kortsiktigt eh, så kan ju aktiekursen få oss att bli reaktiva. I och med att vi vet att det gör ont att förlora pengar och i och med att vi vet att aktiekurser går ner från tid till annan. Ändå, så blir vi påverkade av det. Ändock så kommer vi nu börja försöka fundera på kanske att jag ska sälja av lite eller plocka hem någonting innan jag nu ännu har förlorat allt för mycket. Eller så får vi för oss att det är dags att dubbla upp och så bara fortsätter det att falla och paniken blir ännu större. Vi blir reaktiva när kurserna förändras hela tiden och framförallt de kortsiktiga snabba rörelserna. De får oss att bli reaktiva. Försök motstå det här. Bara för att göra det lite visuellt. Så här har vi en tidsskala över den här aktien. Och väldigt ofta så behöver vi ju gå ut och försöka hitta bra företag. Vi har nästan 1000 företag på börsen. Alla kanske inte är värda att investera i, så att lite researcharbete kommer du behöva göra. Försöka filtrera de bra bolagen och fundera på är det rimliga kurser. Så att en del tid kommer vi behöva lägga på att just leta bra bolag, göra en analys. Sen är vi väl då hitta dem, vi kommer fram till att det här, det här är faktiskt kvalitet, det här skulle jag kunna tänka mig att äga på lång sikt. Ja, det du behöver göra då, det är att köpa. Och det är egentligen en ganska enkel manövrering. Det gör du lätt idag, både via hemsida och app och det går fort och du kan väldigt ofta snabbt få aktierna och sen är du investerad. Vet ni sen vad det är man ska spendera mest tid av? Av hela den här resan, det du ska lägga absolut mest fokus på, och det här glömmer vi så ofta. Det är att just inte sälja. Det där fantastiska, fantastiska bolaget som du nu har hittat, som du nu har köpt, som du nu tycker om. Det du bara behöver göra nu är att inte sälja. Och tro mig, det är verkligen inte enkelt. För det är så mycket som gör att vi kortsiktigt då blir reaktiva eller får känsloregistret att spelas ut efter hur kursen rör sig. Men där måste vi komma ihåg att inte sälja. Och bara hänga med och vara en långsiktig investerare. Är det ett bra bolag så kommer kursen förr eller senare spegla det där. Det var några tankar om hur man inte ska sälja bort sig och börspsykologin kring kursfall. Dela gärna i kommentarsfältet. Har du några tips på hur du antingen då ser förbi det här kortsiktiga bruset eller hur du hanterar kursfall som händer dina aktier? Dela i kommentarsfältet så hjälper vi varandra. Med det säger jag lycka till med investeringarna så ses vi framöver.